Har ni ens koll på typ vilken BH-storlek som ni har? Jo, men det tycker jag absolut. Du har dubbelbröst, 1, 2, 3, 4. Istället då för att lyfta brösten så kan man måla dem. Jag fick en sån bröstcancer-scare. Man känner ju bara knölar överallt. Om man känner det regelbundet så känner man ju att de här vindruvorna ska ju finnas där. Mm. Men plötsligt så kommer det lite hårdare och då ska man ju reagera. Ja. Varför finns det så lite underhållning på YouTube för kvinnor 30+? Det tänkte jag ändra på tillsammans med Mona, Lisette och Elaine. Vi är 4 vanliga kvinnor som nu har fått möjligheten av Ellos att göra ett program som vi själva skulle vilja titta på. Det här fanns ju inte på min tid. Är det en... Varje fredag kommer du att få hänga med oss in i Ellos-studion. Ja, men fy... Där vi kommer prata om allt från träning... Håller med på. Skönhet... Du ser ut som en gladiator typ. Och prova på YouTube-trender. Men gud, vad har du gjort? I varje avsnitt bjuder vi också in en känd gäst. Om Lofsan, välkommen in. Välkomna Lulu Karl. Så häng med oss och gör livet lite festligare. Rattar. Melona. Bröna. Boobs. Ballonger. Poppar. Citroner. Bomber. Kvinnligt härligt som är trevligt att titta på, både för män och kvinnor. Det som kan vara lite jobbigt, det är när de är för stora och då kommer i vägen lite. Jag tycker jag ser bra ut i dem. Hörrni tjejer, det här känns ju så roligt. Mm. Jag är supertaggad, jag hoppas att ni känner likadant. Mm. Absolut. Idag så är vårt första tema bröst. Mm. Vad tänker ni när ni... Ja, direkt. Vad tänker ni när ni hör ordet bröst? Stora. Men det är bara för att jag själv har stora. Ja. Jag tänker fyllighet, kvinnligt. Jag tänker amningsdepå. Ja. Jag tänker också kanske lite taxöron. Men det finns mycket att säga om bröst. Ja, de är bra. Jag är glad att jag har 2. Mm. Vi har faktiskt en till som har mycket att säga om det också. Och det är faktiskt vår första gäst. Yeah. Och det är entreprenören. Influensen. Glamourmamma. Vår alldeles egna Vanja Wikström. En parad. Ja. Gud vad gott. Varsågod. Vi känner på den här. Tack. Oj, visst är underbar. Visst är härligt. Berätta Vanja, vad har du för relation till bröst? Jag älskar ju bröst, måste jag säga. Jag älskar mina egna bröst, jag älskar andras bröst. Men så här, feministen i mig, jag har en liten, liksom, ganska stark feminist i mig. Okay. Som också associerar bröst med någonting ganska jobbigt. Alltså, jag blir direkt lite så här feisty och börjar liksom så här, men varför måste vi sexualisera allting? Varför ska Instagram ta bort det? Har du hamnat i sådana situationer någon gång att det har varit lite så med brösten? Eller? Ja, det är inte för att jag konstant postar bilder på mina nakna bröst på Instagram och blir arg när de tas ner. Men jag blir arg på det här att liksom jag som brutta inte får bestämma själv vad jag vill göra med min kropp. Om den ska vara sexy, om den ska vara mysig, om det ska vara mat, det här bebisprylen. Hörrni, förlåt. Brösten finns ju kvar efter att man har ammat. Och då kommer man in på det här med ideal, tycker jag. Alltså nu är det min tur. Men då kommer man in på ideal. Det är mycket, mycket om hur man ska se ut och hur stora och om man ska göra någonting åt dem eller inte. Mm. Så, vad känner du? Vad tycker du? Ja, där känner jag också det här. Vi ska inte lägga oss i det riktigt, tycker jag. Det måste få vara upp till till var och en vad man vill göra. Vill man hissa, vill man inte hissa? Så här kan vi inte bara få göra som vi vill. Mm. Återigen är det där rackars tyckande. Tyvärr så bor vi i ett land där man inte ska tycka och tänka som man vill, utan andra gör det åt en. Jag kan bli extremt påverkad av det faktiskt. Mm. Men skulle du kunna förstora brösten? Absolut. Mm. Och du lyfta då naturligtvis också? Ja, inte liksom så här, inte så här. Jag vet inte, vad tycker ni? Kommentera, ska jag ha så här stora bröst eller ska jag ha de som jag har nu? Okej, hörni brudar. Ja. Vi har suttit och snickersnackat bröst, boobs. Det får mig osagt att tänka på BH. Jag är ju faktiskt lite av en BH-expert. Och då blir jag lite så här nyfiken. Mm. Har ni ens koll på typ vilken BH-storlek som ni har? Jo, men det tycker jag absolut. Ja, du är bensäker. Ja. Om du skulle gå dit till det här kläddracket och så välja en BH storlek, för du var ju väldigt säker på vilken BH som du faktiskt ska ha. Absolut. Jag kan inte du gå och välja den då, så får vi se hur bra det går. Om det är rätt. Ja. Jag har hittat. Men du gå och prova. Ja, nu ska ni få se. Okej. Okay. Spännande. Men, kom och visa. Okej, får jag ta en titt nu då? Ja. Då kan jag ju konstatera ganska snabbt att du tillhör de här 7 av 10 svenska kvinnorna som inte har någon koll alls. Om vi börjar här bak. Du har satt den på innersta hyskan, vilket gör att så fort du börjar använda den här BH:n eller tvätta den så kommer den släppa ut sig. Och då har du ingenting att liksom nagga på.
Det är en för liten kupa. Okay. Du har dubbelbröst 1, 2, 3, 4 ser jag väldigt tydligt här. Okay. Så om jag fick liksom byta den här felaktiga BH:n in och byta om, okay, så får vi se hur den känns. Ja, jag kör. Mm. Fröken tvärsäker, va? Nämen! Kolla här! Det här måste det jag säga. Bra. Ja, men gör det. Det känns jättebra. Det här är ju liksom det optimal BH, måste jag säga. Här ser ni BH:n går i en rak linje i ryggen. Hon har satt den på yttersta hyskan. Ser jättebra ut så att man kan snäppa in den när den börjar utvidgas lite grann allt eftersom du använder den. Du har en bygel som går runt hela bröstet. Inga tråkiga dubbelbröst. Nej. Ser klockrent ut måste jag säga. Kanon. Nu är det bara vad ska man säga, 6 av 10 kvinnor i Sverige som inte har koll på sin BH-storlek. Ja. Jo tjejer, då är det så här förstår ni, att jag har en 13-årig dotter och hon hänger mycket på YouTube. Ja just det. Ja, och där får man lära sig mycket. Jag sitter i soffan hemma med min dator och hon sitter och tittar på sitt och så låtsas jag jobba och så ser jag vad hon gör. Och då har jag noterat att bland annat det finns någonting som heter contouring. Contouring, ja. Contouring. Ja, istället då för att lyfta brösten så kan man målar om klyftor och göra så här på brösten. Ja, men man gör så man får säga cleavage. Jag tror man kontorar ansiktet. Ja, men det gör man också, men det här nu är Kim Kardashian. Och jag älskar henne. Ja. Så nu ska vi prova det här. Jag har aldrig hört talas om boob contouring innan. Har du? Nej, inte heller. Men jag antar att det är samma som man gör i ansiktet. Eller? Inte boob contouring baby. Vadå? Eller ansiktskontouring. Jo, men jag menar det är ju samma... Principen, ja. Nu har hon alltså dragit väl... Nu tittar vi alltså på en film hur Mona ska göra det här. Ganska bra. Var det jättestora tuttar eller? Nej, jag känner bara... Nej, men jag tycker... Det är väldigt markant. Det är väldigt markant. Ja. Jo, men det känns som att hon har koll faktiskt på läget, måste jag säga. Oj då. Vad... Ja. Mitt annat så är det här väldigt mysigt kan jag säga. Det kanske är ett tips för sovrummet, vad vet jag. Måla man boobs. Alltså varför gör man det här? Jag förstår inte riktigt grejen med det. Men tror du inte att det handlar lite om osäkerhet? Nej, det tror inte jag. Inte? Nej, det tror inte jag. Jag tror bara att man, varför man målar man på någonting? För att man tycker att det är snyggt och man har inte cleavage. Ja, det ser ut. Okej, Mona. Jag får inte riktigt till. Så. Ja, du tar på, jag är känslig. Ta lite mer. Det ser liksom ut som att du har fått en solbränna fast där bikinen har suttit. Lite så, förstår du? Men gud, vad har du gjort? Men du är ju skitsnäng. Le nu. Nej, alltså nej. Det blir en funny selfie. Ah, men det blir en selfie, för okay. Det här måste man lite föreviga. Det ser mycket bättre ut på bilden än i verkligheten. Fast du har ju inte gjort contouring. Vad har jag gjort då? Nej, men du har ju bara målat på massa färg. Nej, jag tyckte inte det här funkar, men jag tror det kräver träning. Hörrni, vi har ju faktiskt en läkare med oss här idag och vi ska prata lite mer om bröst och bröstundersökningar. Så jag tycker vi tar in henne, vår alldeles egna läkare Elham. Tack. Hej, välkommen. Vi är så många. Okej, ska jag sitta där? Ja. Vi är jätteglada att du är här. Ja, tack för att jag fick komma. Vi pratar faktiskt väldigt mycket om bröst idag. Ja. Vad tänker du på när du hör ordet bröst? Jag tänker ju självklart på bröstcancer eftersom det är det jag jobbar med. Ja. Ja. Jag får känslan av att bröstcancerforskningen kommer så pass att man idag... Att procentsatsen är högre för överlevnad än vad den har varit tidigare. Absolut. 5 års överlevnaden är upp i nästan 95%. Oj! Ja, det är jättebra. Ellen, hur ofta kontrollerar du dig själv? Jag? Ska vara riktigt ärlig? Ja, du gör aldrig det. Du går på mammografi. Nej, jag gör inte. Jag är faktiskt inte 40 än. Så man blir kallad för mammografi. Förlåt. Kan inte du lära oss hur man ska undersöka sina bröst? Jag vill gärna veta det. Ska ni inte prova själva så vi ser hur mycket kan ni? Vad vet ni om det? Ja, men jag vet att man ska ställa sig i duschen och gärna ha så duschkräm och så massera. Och, liksom och armarna känna upp. Men det är armarna upp. Alltså, jag måste säga att jag gör faktiskt det här varje dag. Varenda dag. Därför att... Jag fick en sån bröstcancer-scare och därför så jag varenda dag i badet, jag badar varje morgon,
Bara i lite vatten dock, om det är någon som är så här miljökänslig. Nej, jag tänkte mer vatten. På hur fan hinner du? Ja, exakt. Ja, det går snabbt. Det går snabbt. Ja. Första gången jag låg i det badkaret och började greja runt så blev man ju livrädd. För att man känner ju bara knölar överallt. Ja, det är knöligt. För det är de här vindruvorna, körtlarna som man känner. Och de ska vara symmetriska. Alltså förlåt mig, det har jag aldrig. Jag har hört många som förklarar som du gör, men jag har aldrig hört det så. Att, då förstår man ju att man blir rädd om man hittar någon. Ja, men... Som du, om man känner det regelbundet, så känner man ju att man, de här vindruvorna ska ju finnas där. Mm. Men plötsligt så kommer lite hårdare ärta som inte har funnits där. Och då ska man ju reagera. Ja. Mm. Är det bara vi kvinnor som kan få bröstcancer? Nej, det är inte. Även män kan få bröstcancer. Okay. Och de är inte så många i Sverige, men de finns. Så Ellen, för att göra det här tydligt så tänker jag att vi tar in Mikael här. Alltså, får du visa på honom hur man gör det? Välkommen! Okej, om du lyfter upp armen bakom huvudet, steg 1, titta. Steg 2, känna över hela bröstkörteln. Men Ellen, får jag fråga då, det är precis samma, man gör precis samma sak som kvinna? Absolut, okay. Absolut. Skillnaden är ju att kvinnan har lite större volym, bröstvolym, och man måste klämma lite mer djupt. Ja. Sen avslutar du med att du känner under armhålan och trycker in djupt. Och varför känner man under armhålan? Man ska känna om man känner att det är någon lymfkörtel som är förstorad. Mm. Så gör man. Och sen gör man liknande på andra sidan. Men du, Micke, här nu. Hur ofta gör du det där? Oj, jag aldrig. Jag känner att jag slarvar väldigt med det. Så alla ni där hemma, undersök verkligen brösten. Det är superviktigt, man som kvinna. En gång i månaden, sa vi. Ja. En gång i månaden. En gång i månaden. Det här var faktiskt allting för idag. Och vi har lärt oss så himla mycket, eller hur? Jag har lärt mig hur man konturar. Ja. Vi har lärt oss vikten av att ha rätt BH-storlek. Och vi har lärt oss väldigt mycket av just bröstcancer. Så likea gärna klippet, glöm inte prenumerera, så ses vi nästa vecka. Woho! Lofsan, välkommen in! Du var jätteduktig. Håll emot, håll emot. Välkommen till Monas smoothie bar. Ja, men missa inte gå in på ellos.se där ni kan hitta all inredning och kläder från programmet. Hej då! Du ska dricka! Dricka nej, du vann!